ensam här ikväll. Jag är ensam här i sängen. Ja, jag ligger här med decoration. Vill ju hänga med i svängen. Jag vill ha stil och design, för jag har höga krav. Det ska gå in med kort och innehåll och sen allt runt omkring. Måste hålla en viss nivå, så det beror ju på. Du får vara med, men det är så. Det är inte lätt att leva i missbruk av fina färger, form och sånt där. Det är lätt att känna men jag är nog sjuk. Men av ful så får jag besvär. Jag har en design. Design. Ja, det är sant, jag får verkligen allt med fina grejer. Design. Jag känner bara design. Blir med en design. Design. Hörni, välkomna till vårens första möte. För ADA-människor, anonyma design addicts. Se ett ljus i tunneln, vi kan bli friska. Det är inte lätt att leva med missbruk av fina färger, form och sånt där. Det är lätt att känna jag är nog sjuk, men av fint så får jag besvär. Jag säger bara design. Ge mig en design. Sjunga av sig lite. Och nästa pris är ett pris till årets stjärnskott. Och vem bättre att dela ut ett pris till årets stjärnskott än en annan stjärna? Nämligen jag själv. Dig som inte vann. Är du ledsen nu? Sviken, för du älskar ju design. Det är lugnt. Vi tar hand om dig på kliniken. Redan ikväll tar sig om anmälningar till vårens motkamp anonyma design addicts. Det kommer bli underbart, det finns ett ljus i tunneln och ni kan bli friska. Jag som också har samma bekymmer, jag vill ändå tacka er för att ni har kommit hit och gjort världen till en vackrare och finare plats. Jag heter Anders Skogsberg och det har varit en ära att vårda er ikväll. Och jag är designmissbrukare. Inte lätt att leva med missbruk av fina färger, form och sånt där. Det är lätt att känna jag är men. Av tyst får jag besvär. Det är lätt att känna jag är nog sjuk, men
Har fult så får jag besvär. Di di di. Sann.